Så långt tätt, Mr. JP, Fasil Boko, Clemens Am, Nassau, Igor Ribb, Pandora Face, Amor Memory, Exid GT, Cykre, Tunica och Philistin Face. Där är ekipagen som ska vara med i svensk uppfödningslöpning 2014. De kommer här och har 100 meter kvar till start. De är iväg invändigt, nummer 2 Mr. JP, utifrån kommer 4 Clemensa Am, galopp för nummer 8 Amor Memory. Nummer 2 Mr. JP leder 4 Clemensa Am på utsidan. Galopp också för nummer 3 Fasil Boko. Nummer 2 Mr. JP leder 4 Clemensa Am finns där bakom, sedan är det nummer 1 så långt tätt. Galopp har också varit för nummer 6, Sigur Ribb. Här har vi 500 meters passering på 1.12,8. Dryga varvet till mål i svensk uppfödningslöpning 2014. Leder gör 2 Mr. JP, följd i rygget av 4 Clemensa Am. På gång via tredje spår nummer 9 Exit GT. Fram där i andra nummer 10 Cykre. Vi har där invändigt nummer 1 Sol Ang Tät. Sedan följer nummer 5 Nassau, längre ner nummer 12 Philistin Face. De ska luta här på den sista bortre långsidan. Där är nummer 8 Amor Memory, följd av 11 Tunica. Hård körning där framme nu. Varvtiden är 14,42. Mr. JP är hårt ansatt utav nummer 4 Clemensa Am. Dessa båda har ryckt ifrån de övriga när de ska in i slutsvängen. Invändigt nummer 2 Mr. JP. På utsidan pressar vidare nummer 4 Clemensa Am. Långt ner till de andra. De kommer här och har 300 meter till mål. 2 Mr. JP rycker undan. 2 Mr. JP leder. Tar upp jakten, gör nu nummer 9 Exit GT. 2 Mr. JP inne på upploppet. Har ett par längders ledning. Mitt i banan försöker bland annat nummer 10 Cykre. Nummer 2 Mr. JP leder. 10 Cykre kommer fram som andra. Men greppet har Björn Goop. Nummer 2 Mr. JP. Kom ut till vinnarcirkeln, ni som vill hylla svensk uppfödningslöpning 2014 vinnare. Mr. JP tillsammans med Björn Goop, fortfarande obesegrade. Sjätte starten, sjätte segern och nu alltså uppfödningslöpningen. Och det är ju dubbla prispengar vad det gäller Mr. JP också som ingår i premiechansningen. Så 1,2 miljoner kronor var den här segern värd. Ecuride Citrus är ägare och uppfödare till Mr. JP och det är alltså Björn Goop som både sköter träningen och agerade kusk idag alltså. Alldeles strax i vinnarcirkeln. Hederstäcket är på i alla fall. Kerstin Pettersson Brodda står redo att dela ut priser. Vi har skötare Rune Lefstad bredvid Mr. JP också, som tar hand om honom till vardags. Björn Goop tillsammans med ägaren blir alltså fotograferad och vi ska väl ta ett ord med dem båda. Och Björn kanske kan agera tolk vad det gäller franskan som han, som jag förstår, pratar flytande. Vi får se vad han säger.
Ja, ni som är här ute kan väl ge honom en applåd, Björn Goop. Han har ju trots allt vunnit svensk uppfödningslöpning, så ja. Trots att det är lite kyligt idag så värmer väl de här segrarna. Stort grattis, Björn. Tack så mycket. Hur glad är du över den här segern? Jag är jätteglad faktiskt över den här segern. Det var något som jag verkligen ville vinna med honom. Och alla ville vinna stora lopp, men det här kändes liksom lite grann att jag ville ha en stor seger som tvååring också, som tvååringstränare. Ja, och det har ju gått spikrakt fram till det här. Och då vill man väl kanske inte falla just i det stora loppet heller? Nej, det är där man inte vill falla. Man kan falla innan på vägen dit, men man vill inte falla just där. Men vi var nöjda med vår final och hästen är jättefin. Och sen får man ändå tänka på att han är bara 2 år. Men nej, han gör alltid precis vad han ska. Ja, jag tänkte att du ska få lägga ut ordet lite om den här hästen. Vad det är som gör honom obesegrad och vad det är som gör honom av vinnare av uppfödningslöpningen? Oh, det är så många faktorer som gör det. Det måste vara en bra individ. Det är det absolut viktigaste, en individ med rätta förutsättningarna och rätta inställningen och allt som en bra häst ska ha. Och sen så måste man även vara duktig och försöka få fram dem och träna dem på rätt sätt när de klarar av att träna och låta dem få vila när de behöver vila. Och sen så gäller det att ha lite flyt, gäller att ha bra startspår, gäller att ha, liksom få rätta löpningsförloppen och bygga sin häst och utveckla dem. Har han varit så här från första början, från att du fick in honom från inkörningen? Han är ju bara 2 år, så att man kan inte prata någon lång tid. Men... Nej, det har han inte varit. Han har haft perioder när jag tyckte att han har behövt vila. Som till exempel efter British Course fick han vila en hel månad. Vi kan nästan bara gå i hagen och gå motionsstudier med Rune och inte träna alls. För jag tyckte han började växa då. Han var överbyggd bak och behövde ta igen sig. Jag ville inte förstöra min stjärna, utan jag ville att han skulle få komma till bra ändå till uppföljningslöpning. Är han lätt att träna? Ser du på honom när du behöver ta paus och när han klarar lite mer? Ja, det tycker jag att han är ganska så lätt på. Det är bara själv att bara våga och vara tålmodig. I vilken kategori bland hästar placerar du in Mr. JP? Jag tycker det är en jättefin häst, men jag tycker det är så orättvist och jämföra honom och sätta sån press på honom och jämföra med många andra bra hästar som jag har haft och sett och kört liksom. Så att, men det är klart att han har en jättetalang. Jag tycker det är många fina tvååringar vi har och treåringar som har gått jättebra nu, så att jag hoppas att de andra också ska gå bra. Men såklart, på din fråga, jag vill undvika att svara, men jag tycker att han har en fin talang. Ja, men utan att jämföra så måste du väl ändå säga att han sticker ut och har stuckit ut bland hästar som du har haft. Ja, han har gått 2 svenska rekord och 3 banrekord, så jag menar det är klart på de här 6 starterna, så det är klart att det är klart att han sticker ut. Jag tänkte att du har väl flytande franska. Kan du hjälpa till att tolka lite så att vi får prata med uppfödare och ägare? Ja, men de kan engelska också, så det går bra. Jag tänker att det är mer värdigt för dem att prata på franska och du översätter så förstår alla direkt på svenska. Men då kan det bli fel. Nej då, kom! Congratulations. Thank you very much. I asked Björn to talk in French with you, but he said that you can speak English. I can try. Okay. Tell us about Mr. JP and why you have him in training in Sweden. So it's incredible because I bought the mare 3 years ago in Harrisburg, and I decided to go in Sweden, Swedish. And Bjorn is our trainer in France and here, and it's with a great pleasure that we gave it 6 months ago. But why didn't you have him in France? In fact, we are in France, and I am breeder in France. So this horse is born in France and is training in France, and since 6 months he is here. Do you think he will race in France when he's older? In fact, yesterday was the first opportunity for him, but we prefer to stay here and to try to win this beautiful race. Yet, what do you think about to win a race in Sweden with the 2 years old? When I rode the famous name, I am in a dream. And when I rode the revenue, I say we are ready to follow the way. Yeah. Big, big congratulations. Thank you very much. Mr. JP's uppfödare, alltså Citrus Ecury, som ser det som en stor ära att få vinna just det här loppet när han läste vilka som tidigare har vunnit
loppet alltså. Björn Goop är som tränar. Mr. JP heter segerhästen i svensk uppfödningslöpning 2014.